Varmt välkomna säger vi till 352. Det är ett litet uppehåll i Allsvenskan nu fram till 25 juni mellan omgång 12 och 13. 25 juni sparkar Allsvenskan igång igen då med AIK och IFK Norrköping. Jesper, tycker att det ska bli skönt med ett uppehåll? Känns det inte lite konstigt? Jag tycker ju det är tråkigt att vi inte spelar fotboll i juni. Ja. Det är en härlig tid att spela fotboll och nu har vi ju inget mästerskap för herrarna, det kommer ju att för damerna, men jag tycker inte att det bör krocka utan att det ska spelas allsvenska nu och kanske att man då har lite lugnare tempo i juli då lagen ska ut i Europa istället. Men där är det ju å andra sidan väldigt intensivt. Men det är trist att göra ett uppehåll nu när vi också har ett så otroligt långt uppehåll under vintern. Men också märkligt med tanke på att alla matcher, alltså att de pumpar in matcher i april och maj. Det var ju perioder här med 3 matcher på 8 dagar, ja, och såna här saker. De veckomgångarna kan man ju stänga ut. Här. Ja, verkligen. Det känns jättetryckligt. Och dessutom tycker jag lite generellt, jag vet inte om det är massa FIFA-datum som gör att man gör eller att man tycker att det är någon hänsyn till att spelarna ska få ledigt och sådär. Men det är ju lite märkligt när vi pratar om att vi kan inte spela höst, vår eller landet. Sen när när temperaturen är som bäst och det är som bäst klimat, då spelar vi inte fotboll. Nej. Och jag förstår ju under herrmästerskapsår som det är varannat. Fast hur många spelare är det? Ja, så nej. På dem. Nej, verkligen. Det är en ny företeelse att vi överhuvudtaget åker Sverige och skickar ett landslag. Känns som på. Och är det någon gång man ska ta uppehåll så är det juli när hela Sverige tar semester. Ja. Så att jag tänker publikmässigt när alla åker runt sig. Ja. Det blir ju ganska kort uppehåll där. AIK Norrköping har ju flyttat sin match. Den ligger väl den 25 juni. Men annars så är väl de flesta lagen spelar helgen därefter då. Mm. Precis. Ja, Noah, du har ju varit lite rubrikernas man får man nästan säga. Fast från andra sidan då. Det är inte du som har... Jag hoppas jag inte, om jag inte har missat något. Men du har ändå skapat uppståndelse tillsammans med Frida Sundqvist på Expressen när ni släppte ett avslöjande om det hemliga spelet bakom polisens hårda krav och där RF-basen då, Björn Eriksson dragit in miljoner som lobbyist för flera vaktbolag samtidigt som man varit drivande i att polisen ska överlåta mycket av arbetet runt fotbollsmatcher till just vakter. Börja med bara så här. Jag tror alla som lyssnar och tittar på programmet vet vad det här handlar om. Om inte så har de sovit under en sten den senaste veckan och får gå in och läsa på Expressen. Ni publicerade ju även så sent som igår kväll en uppföljning på det här med 5 punkter. Där ni slår Björn Eriksson lite på fingrarna. Men om vi börjar med responsen här. Jag kunde ju se till exempel på ditt Twitterkonto när du la ut det här. Gick ganska snabbt ut på över 1000 retweets och man ser svaret, engagemanget, det liksom skakade ju om och väckte liv i hela fotbolls-Sverige och säkert även utanför fotbollen i andra stora sporter och sporter där. Men hur har responsen varit? Enorm. Alltså jag har nog inte varit med om en publicering med lika stort genomslag tidigare. Inte sett det heller, framförallt inte från sportredaktioner. Jag vet inte om jag har sett det överhuvudtaget. Liksom. Men det är, jag tror inte, retweets och likes är väl en sak. Jag tror snarare man ser, som du säger, den samhälleliga reaktionen som är mer intressant på något sätt. Att man väckte ilska hos föreningslivet på många sätt. Jag hade ju banderollerna på flera arenor. Jag har sett några i alla fall. De som på derbyt mellan AIK och Hammarby var det ju 3 stycken som egentligen bara handlade om det här ärendet. Jag såg att Djurgården hade någonting mot Sirius. Jag såg att Gais hade någonting och det var säkert flera. Men även om man tittar på vad som skrevs i nationell media så nådde den här frågan plötsligt till andra sidor än sportens sidor. Och jag tror det var ledarartiklar i DN. Det var kulturskribenter i Expressen. Det var rätt många andra som engagerar sig från olika delar av samhället därför att det finns ju det är en ganska tydlig, ganska uppenbar jävsituation i det här och på något sätt så var det så, den är så tydlig i sig att du behöver inte vara speciellt sportintresserad för att tycka att det här är ett ganska märkligt förfarande i alltihopa och det är ju egentligen den springande frågan alltihopa som vi försökte förtydliga igår då efter att reaktionerna hade spelats ut då efteråt så är det väl att man kan egentligen välja att prata om då att det här handlar om fotboll eller supporterfrågor eller någonting annat. Vad Björn Eriksson haft ansvar för som RF fortfarande och hur mycket han haft att göra med fotbollens frågor och så vidare. Det där blir liksom teknikaliteter som man börjar vrida och vända på ganska mycket efter ett tag. Den övergripande problematiken i allt det här det är ju att
Han mellan åren 2013 och april 2019 var ordförande för säkerhetsbranschen, som är en lobbyorganisation, om man ska använda rätt ord, som drev frågan hårt, framförallt från Björn Erikssons egen sida, om att polisens arbete ska ersättas av privata vaktbolag. Under åren 2015-2019, alltså under 4 år av samma period, så satt han med i ett råd tillsammans med rikspolischefen, riksåklagaren och chefen för Brå, och beslutade och drog upp strategiska riktlinjer för hur säkerhetsfrågor som rör idrottsevenemang, inte bara fotboll, idrottsevenemang allmänt, ska se ut. Och där finns en uppenbar intressekonflikt. Den här personen företräder de privata vaktbolagens intressen, och samtidigt så ska han bestämma hur den för konsekvenserna av besluten i det här rådet blir då, hur fördelningen ser ut. Bland tjänar ganska bra på det. Uppenbarligen. Så att det... Ja, och det, där, det, där, det där är egentligen en punkt klart för mig. På något sätt. Att när du har den situationen så... så förstår jag att det blir reaktioner från många håll. Det som jag tycker är märkligt, om jag då får här, kommentera då det arbete du och Frida har gjort, är ju dels Björn Erikssons egna svar, dels till Expressen men till andra medier, där han säger bland annat att han bär ett kors för något han aldrig gjort. Tycker jag är väldigt märkligt, för det är, för mig är det glasklart att det är ju en jävsituation här, det är ju alldeles uppenbart. Sen också från Svenska fotbollsförbundets sida, SEF är ju väldigt kritiska till det här. Och de visste ju inte om att det var så här. Men SVFF har vetat om det, och ordförande Karl-Erik Nilssons svar tycker jag är... Det är alldeles för dimmigt i hur han svarar. Att vi har fått rimliga svar från Björn. Men det här är inte rimligt. Det kan omöjligt tycka att det här är okej. Sitt inte och säg då att ni har fått rimliga svar och håll honom bakom ryggen. För att så här får det inte vara. Då får man ju gå ut och vara tydligare och kalla till presskonferens och berätta om det här mötet, vad som har hänt, och ge svar på tal, vilket någonstans blir väldigt svårt. Det är ju, den här texten är ganska enkel att ta till sig och förstå vad problemet ligger i, och att så här kan det inte fortsätta vara. Och en hel del pusselbitar faller på plats när man förstår varför polisen inte ska verka i lika stor utsträckning på matcherna och varför vaktbolagen ska vara där istället. Det ordvalet som var märkligt som kom ut ur det här mötet då mellan Lars-Christer Olsson, Karl-Erik Nilsson och Björn Eriksson. Det var ju de tre som hade haft mötet, som Karl-Erik Nilsson beskrev i alla fall. Lars-Christer Olsson sa ju då efteråt att Björn menar att det här är en nidkoppling. Att det skulle liksom fylla något annat syfte då, eller att det skulle vara ute efter någonting. Och det har jag inte förstått vad det skulle vara. Alltså som att ni skulle ha en dold agenda eller ha någon anledning att vilja hänga honom eller någonting. Ja, och jag pratade med honom, med Björn Eriksson, senast igår, länge, i samband med den ytterligare publiceringen. Och jag förstår fortfarande inte. Jag förstår inte vad det skulle vara. Och sen så, som du nämnde där, så de här bra och rimliga svaren, igår fick han ytterligare en möjlighet att ge dem till oss mot i ljuset av de sakerna vi försökte förtydliga då, sådär. Och om det där, om svaren som vi fick igår då är de bra och rimliga svaren, så tror jag att en stor del av idrottsrörelsen önskar lite mer transparens och insyn i hur de formulerades exakt, för att det här är, för mig har det inte, för i alla fall inte framträtt någon rimlig förklaring ännu till varför det ska ligga till på det här sättet. Den här numera berömda villkorstrappan då, som polisen har satt in på de allsvenska arenorna, hur mycket har Björn Eriksson med det att göra? Ja, en hel del verkar det väl som. Han föreslår ju motsvarigheten till den i sin huliganutredning från 2013 innan han går in som ordförande i RF. Vad som är tydligt är att villkorstrappan och den nationella handlingsplanen kring idrottsevenemang, den är framtagen i samförstånd med RF, där Björn Eriksson är ordförande. Och Björn Eriksson inte skulle haft någonting att göra med att den här trappan implementerades, det ter sig ganska osannolikt med tanke på att han ett par månader efter att han tillträdde som RF-ordförande satte sig i en intervju med Olof Lund i Almedalen och pratade om villkorstrappan som ett väldigt bra verktyg. Den var inte ens framtagen eller implementerad då. Det man kan säga med säkerhet är att den handlingsplanen som har givit liksom grund för villkorstrappan. Villkorstrappan är född ur en handlingsplan. Den handlingsplanen togs fram tillsammans med RF och Björn Eriksson. Så att på det sättet så... Och sen även det han nämnde själv när jag frågade honom om
vilka typer av beslut man har fattat i det här rådet då, som han sitter i tillsammans med rikspolischefen, riksåklagaren, chefen för Brå. Då pratar han, och nämner han självmant tillämpning av ordningslagen. Och det är ju, tillämpning av ordningslagen är ju väldigt centralt för det som har hänt runt svenska fotbollsarenor under 2019. Oavsett om han då har använt en strategi för den mot alla idrotter, så ser vi ju konsekvenserna av vad den gör för fotbollen. Jag tror inte att problemet med brott mot ordningslagen, ja, det består ju i stora delar av en sak, och det är ju bengalbränningen inne på arenorna. Så att det, för att svara på frågan, så är det mycket som tyder på att Björn Eriksson har haft en hel del att göra med villkorstrappans implementeringar. Det som jag tycker också är intressant med allt det här som har varit, inte bara med Björn Eriksson, men med polismyndigheten och liksom, med supporterna, är ju, tycker jag, blev ganska tydligt inför, under och efter derbyt AIK-Hammarby. Dels att spelarna visar tydligt vilken sida de står på. Att de står på supporternas sida. Gör er grej. Vi står bakom er. Ser, som du nämnde, Noah, i ledarskrivet i DN, Aftonbladet, allt möjligt. Där många uppmanar då till polisen att ta ett steg tillbaka och tänk på vad ni pysslar med. För nu är ni offside, så det finns inte. Och det här med det här konstiga uttrycket som vanliga supportrar, vi ser då att hela arenan, 32 000, står ju bakom den här protesten. Det är liksom, det är inte bara stökiga snorvalpar som står och säger att polisen är dumma, utan det finns liksom en ganska rejäl tyngd på det här, där det är liksom ganska tydligt att, från min sida i alla fall, hur jag ser på det, att Nu måste de ju liksom tänka om här, för det har varit en fullständig vurpa alltihopa. Ja, så är verkligen känslan, och det är inte två läger, de som gillar att bränna bengaler och de som ogillar det, utan det är känslan runt om på läktarna är att det är, just atmosfären är någonting som de flesta står bakom och någonting man verkligen älskar med svensk fotboll. Och det blev ju supertydligt i matchen i Stockholmsderbyt här i söndags. Hur man kan få det, ganska överdrivet, och hur vi vill ha det, och vilken fantastisk fest det blev när allting drog igång. Så att, och jag tycker också häftigt med banderoller på långsidan också, även om givetvis inte alla varit delaktiga och skrivit dem. Nej. Så känns det ändå som att de flesta står bakom det här upproret mot polisen. Och Jag vet, även Malmöklacken hade i Helsingborg en väldigt snygg liksom tre fyra steg, tror jag var, till och med, liksom, som var med under hela matchen, som gjorde det så här visuellt väldigt snyggt i deras himmelsblå färger och med tydliga budskap runt det här. Jag tänkte att vi skulle gå vidare, och apropå problem, så har ju Elfsborg nu gått ut och sagt att det är deras match mot Kalmar FF som utreds för matchfixning. De har fått reda på att den är under utredning, och de har gick ut idag med att ja, det är den matchen. Och vi har ju pratat om det tidigare. Vi alla minns ju inför Göteborg AIK vad som hände där. Den spelare i AIK blev uppmanad men vägrade och tog kontakt senare med polisen och så vidare. Och det här är ju ganska allvarliga saker. Ja, det här har vi problem. Här har vi problem. Och här har vi problem med lagstiftningen, tror jag. För att utan att kommentera det här enskilda fallet då, mellan Elfsborg och Kalmar, som vi vet ganska lite om fortfarande, och där är ju rätt mycket kvar att utreda såklart. Så kan man titta på dels fallet med AIK i Göteborg med Kenny Stamatopoulos, och dels det som har hänt i runt Syrianska senaste året. Mm. Där du hade en tränare i U19-laget som anmälde. Just det. Och där två spelare först dömdes för givande av muta, tror jag, i tingsrätten, och sen överklagade till hovrätten och där friades. Mm. Vars avstängningar hos SPFF därefter även upphörde, därför att man valde att följa domstolens beslut i det här. Och jag har kollat ganska mycket på båda de här utredningarna. Jag rapporterade dels från rättegången som gällde Kenny Stamatopoulos och Dixon Etuho, och dels det här fallet med Syrianska och den här U19-tränaren Stefan Fredriksson som anmälde spelare. Och det sammanlagda intrycket av båda de här två, utan att liksom på något sätt värdera materialet, så här, det är att otroligt svårt att få en fällande dom. Mm. Och de få personer som har försökt
använda sitt civilkurage för att till exempel berätta om de här grejerna då, för det är ju inte det lättaste liksom. Han, den här Stefan Fredriksson berättade att han har fått en del något paket hemskickat och något annat sådär typ. Det är väl inte världens roligaste situation att sätta sig och sin familj i förmodligen då, med tanke på vilka krafter som ofta ligger bakom den här typen av grejer. Då måste man ju ha rättssystemet med sig. Då måste det ju mynna ut i någonting. Då måste det ju bli ett praxis för att tvärtom då. Om du har så, han samlade ganska mycket bevis med ljudinspelningar och andra saker. Och i Stamatopoulos fall så, för de som var på rättegången och såg hela förundersökningen och så vidare, så ja, du får en bild ungefär av vad som har hänt. Men det faller på små saker som typ ordval i vissa sammanhang. Till exempel kan du, vad skulle du säga om att tjäna en miljon? Inte, vill du ha en miljon för att göra det här? Bla bla bla. Sådär. Och det där behöver ju ses över. Och jag tror att fotbollsförbundet var inne på det i samband med vissa av de händelserna också här. Att de vill trycka på politiker för att få en annan lagstiftning. För att det kommer inte gå att komma till rätta till det om det inte finns några juridiska konsekvenser. Det kan bli rubriker om det och det går att fördöma och sitta här och säga att det här är ett stort problem och så vidare. Och få spelare och säga att det är fjärr och det förstör sporten och sådär. Ingenting kommer att ändras så länge inte de här krafterna bakom vet att det finns en dom i slutändan av det hela. Så länge det kommer upp till ytan. Så att, hur bra screeningssystem vi än har för att upptäcka de här sakerna, vilket jag verkar ha varit i den här Elfsborg-Kalmar-matchen, har varit ganska viktigt med speldata och sådär. Jag tror inte vi har en chans att komma till rätta med om vi inte Nej, och ta alla serier på allvar också. Nu blir det rubriken när det kommer till allsvenska, men som jag har förstått det så är det ganska tydliga problem i lägre divisioner och i U19-serier och annat. Och att man ser allvaret där och att man verkligen... svårt att förstå varför man ska spela på U19-matcher. Alltså. Varför ska det finnas spel? Verkligen. Det kan jag verkligen vara med. Men som du säger, jag kan bara tänka mig som lekman att det är svårt att bevisa överlag. Säg att det läggs mycket spel på någonting i en match, kanske direkt knuten till en spelare eller som det var som de försökte göra då inför Göteborg och AIK, ta en målvakt. Liksom, och så. Säg att du ser en målvakt som släpper in tre väldigt taffliga mål och så ser du tunga spel för miljoner på den asiatiska marknaden eller vad som helst på det. Ja, då kan du ju lägga ihop ett och ett. Mm. Men sen ska du bevisa det också och då måste du väl ha det antingen på text eller video- och ljudbevakning och så dessutom hur man har valt att formulera sig. Det krävs ju ganska mycket för att få en bevisning om du inte liksom har övervakat eventuella samtal och nej, precis. Då har du det, dessutom då, två fall, de här fallen som vi har pratat om här då, där det ena fallet var det videoövervakning. I Kanista Matopoulos fall fanns med i bevisningen. Det räckte inte. I det andra fallet fanns det ljudupptagningar där spelare erkände rakt ut vad de har gjort. Och det räckte inte. Nej. Så hur ska du bevisa det? Nej, det blir svårt. Ja, det är märkligt. Jag har inte suttit med och läst och följt med under rättegången och så, men det är ju märkligt och håller verkligen med det. Där måste man ju se över. Det måste bli lättare. Det känns som att det behövs en ny funktion. Och ett annat intryck av allt det här, av att jobba med de här, eller titta på de här frågorna lite grann, det är att dels tror jag att polisens enhet som jobbar mot idrottsrelaterad brottslighet, de behöver större resurser, därför att det är ett växande problem, inte bara matchfixning med andra saker också. Vi har haft de här historierna med människosmuggling och skattebrott och andra saker som har funnits i lägre divisioner i Sverige som äter sig närmare allsvenskan. Det finns problem med agentnätverk på samma sätt som polisen har pratat om flera gånger, att de ser som hot mot svensk fotboll. De behöver några större resurser. Fotbollsförbundet behöver nu lägga mer pengar på sin juridikavdelning också, därför att när man ringer dit så är det oftast samma en eller två personer man pratar med, och de känns som att de har en enorm arbetsbörda. De liksom jobbar med ett spektrum av uppgifter som är jättestort och ibland hänger ihop och ibland inte, men där de måste utreda fråga för fråga sådär. De behöver vara fler också, så att jag tror att man behöver adressera den verkligheten som svensk fotboll faktiskt befinner sig i nu. Vi ska gå vidare till matcherna som har spelats. Vi kommer kanske inte gå igenom varenda match. Det var ju så att i och med att det var ganska komprimerat här lördag söndag så spelades ju ganska många matcher samtidigt. Ni får vara arga på oss ändå om ni vill. Vi kommer också lite senare så har vi tagit ut vårens 11 varsin då. Så att, det är härligt. Fjäll, arbetargrabben, är ju på Brohof just nu. Asså. Så att vi kan ju sitta här och såga hans elva sen. Han skickade personliga orsaker, tror jag, till mig. Men det vi har kommit fram till. Vi kan avslöja här nu att han nu spelar golf istället. Ja, snyggt.
Det är ju lite roligt när vi ofta får överklass. Ja, verkligen. Nej, men då vi där på golvet och kämpar. Ja. Men det kommer vi till sen med våra älver. Men vi börjar matcherna och vi hade ju... Det var ju derbyomgången det här, lite slarvigt. Vi hade ju Helsingborg Malmö FF som spelades där på söndagskvällen. Det var ju ett hett Skåne derby för Helsingborg. Såklart största matchen för året. Jag såg andra halvlek av den här. Jag liksom cyklade hem från Friends Arena och lyckades se andra halvlek. Där Helsingborg var klart bättre laget. Men Helsingborgs problem, som vi varit inne på tidigare, det är ju den här klassen där framme. Den finns inte riktigt. För de har, samtidigt gör ju Dahlin en jättematch, ska sägas. Men de kommer ju till massvis med lägen. Men ganska dålig avslut. Dahlin gör absolut det är en bra match, men det är ganska dålig avslut. Det förvånar mig ändå med den kvaliteten som finns där uppe. Tycker jag att Bjarnason, alltså han är en erkänt duktig målskytt. Det var han ju i fjol i Superettan och tycker han kom ju till mycket lägen här, men slarvar i avslutsmomentet. Rasmus Jönsson och Andersson har ju sina lägen också, men alltså Jönsson har ju... Andersson har fortfarande inte gjort mål på... Är vi uppe på 1,5 år nu? Ja, det är faktiskt helt sjukt. Men med honom tänker man ju så här att okej, om han inte räcker till fysiskt, att han inte hinner dit. Nej. Men när han väl är där, då ska ju bollen sitta. Då ska ju bollen smälla. Och det är Jönsson får ett jättebra läge, Mora också. Så alla i den här offensiv kvartetten får ju sina chanser mot Malmö som är ju lite skadeskjutet i sin backlinje, så det går ju att skapa chanser på Malmö för stunden. Så att är tungt för Helsingborg. Det säger väl lite om läget också, att de är ganska sargade rent, de har inget självförtroende just nu, men här ska de ju faktiskt kunna få med sig en poäng i den här matchen. Men skillnaden de här lagen emellan just den här matchen, det är ju spetsen i offensiven, och där har ju Malmö mängder av matchvinnare, och hade Rosenberg spelat i det andra laget så hade det nog varit tvärtom. Ja, lite så är det ju. Så tycker jag, apropå målvakt, jag tycker Joelsson gör en väldigt bra match också. Absolut, ja, men Malmö har ju också sina chanser, det ska sägas här, att de, jag menar, Christiansen har ju rungande skott, och det finns även andra som kommer till farliga avslut, så att Malmö har också sina lägen, men man lider ju med Helsingborg. Jag trodde på kanske ett större övertag från Malmös sida i den här matchen, men samtidigt vet vi alltid att derby lever sin egna liv, och man visste att Helsingborg klev in i den här matchen med väldigt mycket känslan av att, vänta nu, vi ska verkligen kunna komma upp i en hög nivå, för det har vi visat tidigare på året att vi kan komma upp i, och att vi är väldigt taggade för att det är just Malmö som står vid andra sidan. Så att jobbigt resultat för dem, för att de förtjänar mer i den här matchen. Ja, tittar vi till tabellen då, så ser vi Helsingborg, vi har pratat också även om, så här, om Falkenberg, där de gör bra insatser, och Helsingborg som har ett det kanske starkaste nykomlingslaget vi sett på jag vet inte hur många år. Ändå så, när vi är 12 omgångar in, så är de där på kvalplats. Jag har sett ganska mycket Helsingborg nu under den här våren, och jag vägrar tro att de ska vara med i bottenstid. Jag tycker de har för hög kvalitet, men det är som du säger, de har ju mött både Falkenberg och AFC, och just i de matcherna så har de inte imponerat särskilt mycket, och framförallt inte kommit därifrån med några trepoängare. Men däremot mot topplagen tycker jag de har gjort bra matcher i nästan samtliga. Det var väl AIK var man ganska svaga mot, men mot Djurgården, Malmö och mot Hammarby på hemmaplan tycker jag att man presterar tillräckligt väl för att få poäng i alla matcher. Men det de har haft mycket jämna matcher som där de inte har tippat deras väg. Nej, borta matcher mot Kalmar såg jag dem, och då var de väldigt bra. De har bättre laget, absolut. Men det är Kalmar som är 1-0 när det är 5 minuter kvar. Mm. Det brukar jämna ut sig över en säsong, så rimligen kan man ju förvänta sig att de gör det också. Men det är ju lite press på P.O. Jung nu. Det skriks ju lite på avgång och såna här saker från läktaren. Ja, vilket är kanske lite märkligt när man är nykomling och det har gått 12 matcher. Och de har ändå spelat helt okej. Liksom. Mm. Men klart, 2 segrar på 12 matcher är... Det går inte heller bara prata bort med att man har fått dålig utdelning. Nej, jag tror också att om de bara liksom kyler ner sig lite där nere i Skåne, så tror jag också att fortsätter de spela på det här sättet, så borde sannolikheten tala för att de skulle steppa upp några snäpp, kanske ta sig förbi, vad vet jag, Sundsvall och Sirius. Det är ganska intressant skick där, tycker jag. Alltså, jag har svårt att se Falkenberg AFC
alltså det, de har ju klart att de har möjligheter. Det är 18 omgångar kvar. Men min känsla är att de kommer slås där nere. Men sen är ju känslan att från position 9 till 14 är det tajt. Verkligen. Där kan verkligen ett lag som får lite skador, får lite stolpe ut och får allmänt jobbigt i höst kan ju trilla ner på den kvalplatsen. Där jag skulle säga att alla lag där är nog egentligen förberedda mentalt på en bottenstrid utom Östersund. Ja. Mm. Och ett varningsfinger för Östersund här nästan. Alltså, för att deras sättet deras säsong artar sig på. Mm. Det är liksom redan en krossad illusion om en toppstrid. Och därefter, vad finns det där? Mm. Liksom, det var många spelare som kom dit med föreställningen om någonting helt annat än vad de håller på med just nu. Yes. Du har fortfarande en del bekymmer som håller på och spökar i bakgrunden och så vidare. Det finns ett stort frågetecken när det gäller tränaren, vad jag har förstått där uppe. Och det är liksom... Det är nog det laget som är sämst rustat. Så du skruvar lite på sig när det gäller tränarfrågan? Ja, enligt vad Disco hör i alla fall. Mm. Men det är intressant, och just om vi går till Östersund då, som spelade det här Norrlandsderbyt. Det här är inte bara ett Stockholmsuttryck, då säger de ju själva. Mm. Även om jag kan tycka det är lite slarvigt uttryck, kallar det för ett Norrlandsderby. Men när vi ändå är inne på Östersund, som vi pratade också en del om förra veckan, det är många spelare här som inte har särskilt många allsvenska matcher i sig. Och de får bygga om. Dessutom så ser de ut att förlora en del. Alltså Curtis Edwards lär lämna. Och Teke lär lämna. Ayers kan jag tänka mig lite sugen åtminstone. Så jag vet inte om det finns intresse. Ayers kan nog få bra betalt för också. Ja. Och Ravel Morrison, ja, det blev ju vad det blev. Och det ser ut som att han försvinner med sin muninfektion tillbaka till... Jag plötsligt dök han upp i elvan här, vilket på något sätt förvånar. Och återigen Östersund. Det kunde man ju se under Potters tid också att han experimenterade. Men då fanns det alltid en... Det fanns en trygghet i, man visste hur man skulle spela och det blev på något sätt bara en lek med siffror. Vi vet vad vi vill, men här när du inte har något självförtroende och ingen trygghet i laget, då faller man igenom. Det här är ju två lag som blir intressant att följa under sommaren med tanke på att de kan förlora väldigt många nyckelspelare. Mm. Och sen när det gäller Östersund, där finns det ju pengar. Ja, problemet är ju att Daniel Kindberg, där den här rättegången som har skjutits upp nu, vi får ju se vad det ger. Jag vet inte hur mycket eller hur lite han springer i korridorerna nu. Men det har ju varit så att man kan tycka vad man vill om Dan Kindberg. Men det är han som har styrt den här klubben. Det är han som har lyckats lösa många av de här affärerna. Sen om man gjort det på rätt sätt eller fel sätt, det får vi väl se. Men nu när han inte är i alla fall lika operativ som han var tidigare. Är ju tungt för Östersund. För att min bild av dem är att resten vet liksom inte riktigt hur de ska sköta det här. Nej, men det var Daniel Kindberg som visste hur man gjorde. Och han hade kunnat hantera de här pengarna, plockat in och kanske styrt på ett annat sätt än vad de gör nu. Nej, det måste man ju säga. Alltså, och det är ju övertydligt hittills i alla fall. Sen Kindberg avlägsnades från sin mer operativa roll och sen Potter med sitt team försvann. Att framgångsformen är lite borttappad här uppe. Mm. Det är det spelmässigt som du säger. Titta på hur de uppträdde borta mot Djurgården till exempel. Väldigt naiva. De har inte bollen. Alltså, de ser inte sammanhängande ut som lag. Den här övertydliga spelidén som ju karaktäriserade laget tidigare är ju borta på det sättet. Så att där har de förlorat någonting på planen. Men dessutom hur de har agerat på övergångsmarknaden så var det tidigare den här förädlingen av spelare väldigt väl scoutat med egenskaper för precis spelsättet de vill hålla på med. Sådär. Nu känns det snarare som att de går efter spektakulära affärer. Liksom, såhär, med att de har plockat Morrison och namn och den här David Webb som kom in som klubbdirektör. De har vält in spelare från England. Säkert jätteduktiga individuellt, men passar de in i det Burchnell ska göra? Vad ska Burchnell göra med dem ens? Liksom? Så det känns som att det är saker och ting faller mellan stolarna där uppe just nu ganska mycket. Och det får man ju säga med Kindberg att för allt vad det finns frågetecken för med vilka medel allting hände, så som arkitekt bakom Östersunds framgång så var han ju fullständigt lysande på att bygga en fotbollsklubb liksom, eller fotbollslag. Ja, så är det. Om vi hoppar tillbaka då till Skånederbyt och tittar på Malmö, och vi kan se tabelläget också. Där nu är Malmö med 6 poängs försprång och ett riktigt bra målskillnad och bara en enda förlust. Den var borta mot Sundsvall av alla matcher. Och samtidigt då som även i den här matchen mot nu och andra sidan andra halvlek har min ledning att försvara. Men det fortsätter ju det här som vi har tjatat om, att spelmässigt är det ju inte klockrent. Men ändå så har de ju den här ganska trygga serieledningen. Ja, och det blir ju väldigt svårt för övriga lag att rubba dem. Känns som att de som sagt har en nivå till, men
kan alltid luta sig tillbaka också mot ordentligt mycket spets i laget. Finns ju sparkapital dessutom i Antonsson som man kanske hade förväntat sig mer av den här våren. Men jag tycker att Gische tar ju kliv. Molins, han blir bättre och bättre. Rosenberg är ju lika bra som alltid, de är inte bättre. Och sen tycker jag många mittfältspelare som kliver fram, de har ju väldigt mycket poängspelare i laget, så att kan de sätta lite tydligare idé i laget, så tror jag man kan få ut ännu mer. Och sen också få lite ordning på backlinjen, och då handlar det mer om att få rätt spelare som startar och slippa de här skadeproblemen. Kanske ta in en mittback också, som gör att de blir ännu starkare. Jag tror det blir jättesvårt. Jag ser ingen... Det är väl ingen ser lika stark ut. Ingen ser tillräckligt stark ut. Även om de skulle ge lillfinger. Det kommer ju ett Europaspel. Problemet är ju att AIK var ganska tydliga med att Champions League-kvalet, det är en sån här högst prio på den. Ja, sen ska ju Malmö förvisso spela ett Europa League-kval, men jag tror till exempel att det kommer kosta mer allsvenska poäng för AIK. Sen får vi se hur långt de går. De kanske ryker direkt, så bör de inte bry sig om det. Nej. Men än vad det till exempel kommer göra för Malmö, som också har rutinen av att... Ja, men det enda laget i tabellen, när man tittar över en hel säsong, som det finns en realistisk chans att de skulle orka utmana MFF, det är ju AIK. Och jag tror inte att de pallar det. Och jag tror inte heller det. Jag tror att MFF, vi pratar om det här då, i vissa matcher den här våren så har det varit så att det inte har klickat. Eller Blåvitt. Att det inte har klickat speciellt bra spelmässigt. Men det är ju liksom det nedslående för de andra lagen är ju att de vinner ändå. Det är liksom ingenting, det finns inget fönster här, känns det som, att ta sig in. Och redan nu är poängsaldot sådär, så att de andra lagen har inte tid, de har inte råd att tappa poäng mer nästan, för att de måste haka på. Så att även om det är en match mindre spel och sådär, så det finns en enorm press på de andra lagen nu, och MFF kan nästan spela lite utan press, om du förstår vad jag menar. Så att det är en ganska hopplös situation förresten. Men det är väl snarare då det är AIK. Man tänker att man hade ju på förhand och perioder under våren kanske kunnat säga att både Häcken och Hammarby har tillräckligt bredd i truppen, tillräckligt mycket spets. Man kan titta på Djurgården och IFK Göteborg som jag också är där uppe och säga att de har ju båda överraskat positivt kanske. Det var många som hade väntat att Djurgården skulle komma ganska högt upp, men kanske inte ligga två efter halva serie eller efter när uppehållet började. Men båda de lagen känns som att de har tunna trupper. De har båda två, när de åkt på skadebekymmer, Djurgården framförallt, så har de förlorat matcher, och det kommer de förmodligen göra igen, lite beroende på vad de gör i sommar och sådär. Men det är lite bräckligare byggen, och i Göteborgs fall så vet vi att de kommer sälja flera av sina nyckelspelare i sommar. Så att realistiskt sett, fortfarande så går jag tillbaka till AIK, det enda laget som har kraften, musklerna nog för att göra det här. Det känns som att det blir en väldigt avgörande match här på Friends i slutet på juni när de möts. Ja. Känslan är att AIK måste vinna den matchen. Malmö, till och med kryss, känns som att de har ett... liksom, återigen, i teorin så är det många lag som kan hämta ikapp det där försprånget, men det blir väldigt jobbigt att ge ett 6 poäng upp mot Malmö. Det blir väldigt jobbigt att ge. Upplagt för ett Sebastian Larsson Vamos Tifo när AIK möter Det blir ju verkligen en häftig match. Känslan är att Malmö lägger sig. Jag tyckte Malmö redan i höstas mot AIK i den matchen som var väldigt speciell, att de lägger sig på en nivå som AIK egentligen inte riktigt når upp på. De var ju närmast 3 poäng i den matchen. Och det blir väldigt intressant att se Malmö och AIK i den här. AIK som gör det bra nu mot topplagen, man måste ändå säga det. Vi kommer inte till den matchen snart. Att de höjer sig också i den typen av matcher. Men Malmö har en nivå till som är tuff för AIK. MFF klev in där och spände musklerna. Ja, lite liksom. Så. Det känslan är att de kommer kunna göra det igen. Och då måste AIK verkligen prestera. Och det räcker inte med kryss. AIK måste vinna den här matchen. Apropå AIK och Sebastian Larsson då, så var det ju, om vi börjar med inramningen AIK-Hammarby, speciell och tung protest första 10, där det var knäpptyst. Det enda man hörde var ju hela tiden. Påminner mycket om 2011. Då var det ju fotbollsförbundet som man var lackad på när AIK mötte Djurgården då. Och sen tifona som drar igång efter 10 minuter, och jag satt där på långsidan, och det var ju gåshud. Det var väldigt mäktigt och märkligt första 10 när man liksom, man hör Per Karlsson stå och ropa, och det var väldigt besynnerligt alltså. Hela den där upplevelsen, det var Jag tror alla fick ett leende på läpparna ändå. Alltså jag tror alla tyckte att det var häftigt. Alltså jag tror Björn Eriksson hade tyckt det var häftigt om han var på plats. Det tror inte jag vågar, men det var liksom
det var Sören Lists första 10. Man fick ju knappt prata med bänkgrannen, så fick man höra i nacken. Och man hörde vad spelarna sa. Lyft backlinjen, ropade Bajen. Det var lite härligt, tycker jag. Det var väldigt ballt. Och som Sebastian Larsson sa, jag hörde ju tillslaget på bollen. Jag har aldrig gjort tidigare. Jag, hörde också den här... precis ovanför västra så är det liksom en kamera som går med liksom så här, något vajer. Mm. Och den hörde, och det lät, jag bara, vad är det som låter först? Så tittar jag upp, det är den där. Ja, den swishade hela tiden. Ja, man har inte hört den tidigare heller. Jag har inte fått höra i efterhand hur Hammarby hade förberett sig på det här. Men jag hörde från Arkos läger att de hade förberett sig väldigt mycket på det här. De tittat på videos från 2011. Och spelarna var väldigt medvetna om att det kommer vara väldigt märkligt det här första 10. Och sen kommer att explodera. Vi måste vara med i den övergången. Och det är lätt att säga nu, men känslan var ju verkligen att AIK klarade det på ett galant sätt. De tog ju faktiskt tag i matchen första 10. Sen om det berodde på att det var helt knäppt på läktarna, det vet jag inte. Men sen fick man ytterligare energi när det exploderade. Ja. Och Bajen, sen om det berodde på att man hade en ny komponerad backlinje eller att man inte hade sin dag, svårt att säga. Men de var ju inte med första 20. Nej, och då förlorade matchen där. Egentligen. Ja, det är ju så verkligen. Och sen 0-2 mot AIK är ju, jag vet inte, det är något lag i Sverige som kan pressa igenom den. Det finns ju inget lag som jobbar att spela med ett 0-2-underläge mot en AIK när de väljer att bara ställa upp. Men jag håller med, det var verkligen som att det var vindstilla och sen fick AIK den här medvinden som man skapar ju själva. Men och det är jättestarkt av AIK. De visar att de är liksom snäppet starkare. Det var en uppvisning. Men Hammarby gör ju sen de kom tillbaka upp till Allsvenskan och kanske sin svagaste derbyinsats. Mm. För att en sak är ju, om man tittar bara på resultatet 2-0 och så ser man Hammarbys avbräck i backlinjen, så tänker man, ja men det är väl inte så konstigt. Men den här derbykaraktären som det har varit tidigare när de har spelat på Friends med gräset, det har smält och det fanns ju inte i Hammarby. Så de till exempel käkade upp Djurgården på konstgräset. De smällde på och tog så här, det är vi som bestämmer kommandot här och det är vi som trycker till. Det fanns ju inte överhuvudtaget. Och sen att, visst, Tankovic, det är på något sätt väntat att han blir liksom extra uppmärksammad och bortplockad. Sen tycker jag, det är klart det är lätt med facit i hand, men att Solheim startar när han haltar av med baksida vad det var mot Norrköping och startar här, alltså det, jag menar, det är ju en miss av Billborn som han får ta på sig. Han har gjort det annars, kan ha startat med Degerlund. Alltså jag tycker nog att Solheim också varit så pass bra på slutet här att det kändes rimligt att chansa med honom. Ja. På att han var ju inte 100, han var ju kanske 30. Ja, men tycker jag Degerlund är bättre. Precis som med Sandberg, va? Så var det ju missräkningar fysiskt. Att Sandberg hade vi också testade inför och det höll inte. Liksom. Det, och där förlorade de ju ganska mycket i det. Det måste man ju ge dem som en sorts förmildrande omständighet. Men med det sagt så, Wilbon sa ju själv matchen, det var första halvlek värre de sämsta de har gjort sedan han kom till klubben överhuvudtaget. Att han inte sett dem vara så dåliga. Och i derbymatcher så är det ju, du måste ju spela tillfället mer än vad de gjorde här. Alltså i alla fall i första halvlek. Och det blir väldigt spekulativt, man tillskriver då väldigt mycket av det som händer runt omkring karaktären på Bajens insats i första halvlek, men jag håller med om att det gick inte att undkomma det som du säger, att AIK såg bredda ut på alltihopa och dessutom hade de kapacitet att absorbera all energi som kom när det väl drog igång sen, för då kommer ju målen så här liksom. Ja. Och det som händer i Bajens försvar, det är ju lite, man är lite chockade. Mm. Alltså det första målet så är det ju, jag har aldrig sett en spelare så fri, alltså så här, han kommer joggande från mittfältet, och andra målet så hinner ju liksom, jag menar, Goitom hade varit grus, hade Goitom hunnit bygga en ramp för bollen innan han skickar in den på laget. Det var ganska många situationer i matchen där Goitom bara gick och sen helt plötsligt stod han stilla med bollen och satte liksom foten på bollen och bara, nej, det är ingen som kommer och ska störa mig. Okej, jag kan göra vad jag vill. Sen också, han slår inlägget som är jättefint till Sebastian Larsson. Då är han ju mitt emellan då, Fänger och Solheim. Mm. Och ganska signifikativt för liksom hela haveriet i backlinjen är att när bollen är i mål så står båda och tittar på varandra och slutar armarna. Mm. Men du skulle... Ja, nej, det var väldigt tydligt. Och känslan var att Hammarby inte trodde att AIK hade något djupledshot. Man ser så här, Goitom och Basi på topp. Men det är ingen som kan hota, vi kan stå högt med backlinjen. Och det är ju faktiskt
tre mål i rad nu, och man tar även höstderbyt, omtalade höstderbyt, där AIK ställde om på Bayern med en hög backlinje, Tarik Elionos i djupet. Den här gången kom Sebastian Larsson i djupet två gånger om. Det är som att Bayern inte liksom var förberedda på att det kunde ske. Men det var AIK, och Larsson sa att de hade pratat om det innan, ja, också. Att han eller Tarik skulle gå där i den luckan. Precis. Ganska mycket. Och det var ju väldigt lyckat drag då liksom, för att såra dem. Men jag tycker fortfarande sådär, det blir ofta väldigt mycket så då att jag såg en del reaktioner på den här insatsen, och att Hammarby fortfarande inte har lyckats organisera ett försvarsspel under Billborn, och det är väldigt stora ord om vad som hände och så. Jag tycker att om man zoomar ut från Bayerns vårsäsong så är den ganska positiv. De blev av med jättemånga nyckelspelare. De haltade en del inledningsvis. De kollapsade fullständigt mot Malmö FF. Och de har ändå, tycker jag, jag har liksom en ganska optimistisk Bayern-känsla på något sätt. Alltså kring deras riktning den här säsongen. Jag tycker inte att det är så stor fara på taket. Det här var inte en bra insats. Men Nej. De saknade uppenbara fundament i defensiven som kostade dem matchen rätt tidigt. Du måste ju också ha en plattform för att spela. Det är svårt att spela när det rämnar så där tidigt. Liksom. Så att, och deras anfallsspel, även om de kryssade mot Norrköping och så vidare, så är det mest variationsrikt i hela serien nästan. Så jag tycker nog att de ska inte alls dra för stora växlar av det här. Men sen måste ju Bayern utvärdera också. Det är mycket muskelskador. Ja, det är det. Och Djurgården har haft en släng av det också. Och de spelar på en hemmaplan som är väldigt kritiserad från många andra spelare. Att just det konstgräset sticker ut mot övriga arenor. Och, ja. Apropå konstgräs. Så Billborn fick en fråga om det på presskonferensen. De har alltså en poäng av 12 möjliga på gräs. Tycker jag ändå att det är liksom en viktig brasklapp, eller man ska säga, i det här, är ju att det är ju liksom, det är AIK borta, det är Malmö borta, ja. Helsingborg borta, ja visst. Där kanske och Göteborg rankar man nästan gräs. Ja, precis. Ja. Någonting där mitt emellan. Det är ju topplag. Så det är ju, tuffa matcher ändå. Ja, men, och ändå Helsingborg som vi säger också har spelmässigt sett bra ut. Ja. Så att jag vet inte om, det är lite för tidigt att säga att Hammarby har ett gräsproblem. Och jag håller med, jag tycker också att Bayern har gjort det ganska bra. Om man ser till vad de har tappat. Och nu får vi se vad som händer. Det snackas ju om Björn Paulsen kanske kommer tillbaka. Björn Paulsen kanske kommer tillbaka. Junior är väl frisk igen nästan, va? Typ. Han är i alla fall på väg tillbaka att träna, tror jag. Och dessutom så öppnade ju Kjartansson, lite förvånande, efter matchen för att stanna resten av säsongen. Att förmodligen förlänga lånet. Och han lät som att han ville det själv i alla fall. Och där har du ju seriens bästa boxspelare. Och får du lite mer stadga bakom där då, till exempel med Junior i den rollen. Får du tillbaka mittbackarna och så vidare, så ser jag ingen anledning till att de inte ska vara med och slåss om topp 3 till hösten i alla fall. Så att det är bara för att skingra röken lite kring Bayern efter det här. Jag tyckte det såg lite väl hårda ord på sina håll och kanter kanske. Och sen det blir är det också väl, som en derbyförlust. Så blir det, alltid, det är så som att torska 9 poäng. Liksom. Men sen är det väl dags för Hammarby att sätta ner foten nu mot Djurdjic, att han får sluta prata. Att sätta en munkavel på honom. Jag tror inte han kan det. Nej, men det är få spelare som blir så svaga av att gå ut. Alltså när Djurdjic är den bäst, det är ju när han inte pratar. Jag tycker det är supertydligt när det blir tyst om honom. Jag tycker han var det i början på den här säsongen, såg jättebra ut. Bayern klättrar upp mot en toppstrid, ska möta AIK, det börjar snackas och han gör en svag prestation. Och det var ju precis, och Vilan gick ut och kritiserade det här, att han tyckte inte att Hammarby som klubb klarade av det här utgångsläget som han hade inför hösten. Nej. Att många spelare gick ut och pratade om det. Det var Hammarby som hypade upp hela den här guldstriden, ja, och så, och där, väl, ni får rätta mig om jag fel, men där AIK tog det ganska chill och var ganska tysta. Djurdjic och Rodic och de här drev ju på det där ganska hårt, vill jag minnas. Alltså, det var de som gjorde det. Men Djurdjic, det är ju lätt att tro då att det är, tror jag, reportrar som många gånger kommer till honom och säger så här, det är derby, ska inte... Han är som en vandrade kvällstid. Nej, det är ingen som behöver fråga honom. Han vill, och det... De bestämmer det lite bäst. Jag tycker på något sätt att det är lite charmigt också, och de här matcherna betyder ju mycket för supportrarna, och det är inget fel med lite hets innan, men jag tycker att han lider av det. Alltså som spelare, det måste hänga ihop, för att han sätter kanske för stor press på sig själv inför matcherna, för han försvinner ur de här matcherna och fokuserar inte på det han ska göra och det han är väldigt bra på. Så jag tycker det var lite härligt. Nu lämnade jag ganska tidigt efter matchen, men där tydligen i mixed zone där du också var, Noah, så Linnér gav väl en liten passning tillbaka till Djurdjic när han gick förbi. Påminner lite om, jag kollat lite på
NBA-finalen här nu, där då å andra sidan en person utanför Drake, rapportisten som hetsar ganska mycket, för det är ju Toronto hans lag är med, och där han beefar ganska mycket med Kevin Durant som är skadad och hetsar mycket, och sen efteråt då går ju han också där i mixzone och då får han ju höra av spelarna. Mm. Då är det lite grövre ord från basketlirarna, men där är också en skön hets. Men då är det någon, då är liksom Drake är liksom NBA:s Djurdjic, fast han inte lirar. Det är ju på något sätt lite roligt, tycker jag också. Jag vill samtidigt säga att för Bayerns del såklart, det är jobbigt när Djurdjic snackar och de torskar och sådär. Och det är framförallt jobbigt för Djurdjic. Jag tror att många andra som har spelat i Bayern inte bryr sig jättemycket. Men man skulle sakna det också om det inte var de som orkade hålla på att ägga. Och den här rivaliteten måste ju leva i någonting. Jag tycker generellt så kanske fotbollen går, framförallt tittar man internationellt, mot mycket mer ödmjukhet. Ja, de är så himla bra och de är så gulliga. Så här, det blir som tennis. Ja, men liksom, även om det spårade ur mellan Radetinac och Simon Strand, så fortfarande, fan ja, det var lite djävulskap. Ja, det är bra också. Ja, absolut. Förstärka rivaliteten. Och, definitivt. Ja, jag tycker också att det är... Sen kan ju Linnér låtsas som att han inte håller på med samma sak själv efteråt där. Men han låtsas prata som att säga, jag låter honom snacka och sen spelar vi. Exakt. Det hade ju inte låtit efter matchen om de hade torskat. Liksom, utan nej, och Sundgren skickade en passning på Instagram och säger vi ses på Soapbar. Sundgren då, som också var väldigt transparent och sa att nej, men jag drar till Grekland imorgon och skriver på. Nu är det väl inget officiellt än. Nej, vad jag vet. Inte vad jag har sett. Men han var väldigt öppen. Han ska spela Champions League-kvalet också, tyckte han så. Ja, okej. Okay. Det var inte sista match. Och där även Nabil Bahoui på tapeten igen. Ja, det verkar så. AIK har ju två gånger om året. Ja, precis. Han är ju det. Och så vet ingen var han ska spela. Får se vilket land han blir klar för då istället då. Ja, det finns ju alltid den där diskussionen var han ska spela. Och... En svindyr ytter till ett lag utan yttrar. Ja. Det är vad det är. Det finns en problematik i det. Men det är ju en väldigt kvalitetsspelare som AIK på något sätt ändå skulle kunna få nytta av. Men det finns ändå frågetecken. Mm. Ja, vi rullar vidare. Som sagt, det var många matcher som spelades. Saletros har varit jäkligt bra, vill jag säga, när vi går vidare. Mm. Jag tycker han, i den här rollen som han inte har haft så jättemycket tidigare heller, har gjort den till sin egen. Och du får ett otroligt gediget jobb av honom. Inte helt lätt roll för honom. Han kommer ihåg att han såldes till Ryssland och kom tillbaka. Och då var ju som in i mittfältare mer eller mindre. Liksom. Och ställa om på det sättet bara för att få speltid här i den här positionen. Så det är ju väldigt bra. Bra gjort av honom. Och ska man krädda någon från Hammarby så är det ju faktiskt Rodder som får hoppa in som högerback. Och gör det bra. Gör det jättebra. Han var ju den bästa. Ja, det var där hände grejer. Ja, Norrköping tog ju en ganska väntad seger mot AFC då. Där Jordan Larsson blev målskytt igen. Och det jag tycker är lite intressant. Står han på 22 mål nu, eller vad är det? Ja, precis. Det känns så. Ja, han gör mål. Någon skulle kunna säga till mig, du vet att det var 22 mål. Ja. Jag skulle inte ifrågasätta det. Men du vinner ju å andra sidan skytteligan på typ 14 kassar. Ja. Ja, verkligen. Men jag tycker det är lite intressant. Det var ju ett spektakulärt mål av Kugarsson också. Där han tycker jag visar sig varit väldigt viktig för Norrköping. Men där de inte... Tillsammans med en del andra spelare också, Thorinsson, inte riktigt så här vet man ska spela. Han säger själv att han inte riktigt trivs på kanten, men så gör han ganska mycket poäng. Och, det finns ju en del sådana här spelare som man funderar, det, som jag funderar på. Dels Krugarsson och sen även, kommer du ihåg Kevin Alvarez? Ja. Som värvades in, som de snodde från Malmö FF. Ja. Han har inte fått spela en minut. Nej, märkligt. Och vi vet ju, du berättade det förra veckan när Jens Gustafsson säger att det tar 9 månader. Ja. Det kanske är någon sån omvänd... Konstig frisvård. Svårt jobb. Han sa ju dessutom att man har 6 månader. Man bedöms i 6 månaders sjok som tränare nu för tiden. Så ska spelarna ta 9 månader på sig och akklimatisera sig. Måste man alltid planera för nästa. Verkligen. Det är jobbigt. Nej, men gällande Gerson tycker jag att man får alltid ett gediget jobb. Han ser ju framförallt inte ut som den typiska wingbacken. Han är inte så som... springer från hörnflagga till hörnflagga, men han tar ju alla fasta situationer, en grym touch på bollen och bra inläggsspelet, bra fasta situationer och dessutom bra i närkampsspelet, så han vinner boll ganska högt upp också i banan när han sätter pressen högt upp och har ju dessutom dykt upp var emot när han gjorde hemma på Östgötaporten, vilket lag var de mötte då? Det var Göteborg, han gjorde 1-1 målet. Just det. Då smög han in centralt också på ett inlägg, så att man får ett väldigt gediget arbete ifrån honom. Och nu tycker jag ändå att man har börjat sätta den här backlinjen i Norrköping. Så att det är inte helt fel att ha honom där. Men han kan ju verkligen spela på flera olika positioner. Och jag tror att Jens Gustafsson är väldigt nöjd med honom som med väldigt fin roll. Sen är ju grejen med Norrköping att
Det är ju för sent. Och det säger ju till och med ordförande att guldet, det kan vi glömma. Ja, men det kan de ju glömma. Europaplatserna, det absolut. Ja. Det är väl det som är... Ja, men de måste ju gasa mot det. Alltså, ja. De måste ju nå Europaplatserna. Och sen har man ju ett Europaspel som väntar här nu i juli. Det får ju bli väldigt... Och de kan inte vaska det i år igen. Men de kan inte schabbla i år igen. Nej. Känns som de ofta... Det är också för att det är såklart det är en klubb från en inte lika medialt uppmärksammad stad på det sättet. Men deras uttåg i Europa de senaste åren har gått lite under radarn. För de har ju skett alldeles för tidigt egentligen. De har bra spelarmaterial för att åka till Litauen och torska med 2-0 och åka hem igen. Lite krav på dem i år tycker jag nästan att man tycker att okay, de borde ha laddat ganska hårt. Framförallt med tanke på att allsvenskan utvecklade sig som de gjorde, har gjort för dem. De har absolut tillräckligt bra spelarmaterial för att ta sig hela vägen in i ett gruppspel i Europa League. Ja, och sen framförallt har vi sett hur vi ser ju bra de är mot topplagen här. Alltså, de kan ju göra liksom livet surt för många motståndare på hemmaplan. De kan verkligen spela skjortan ur lag. Och jag tror att många tar ju Norrköping, kommer ju underskatta Norrköping. Alltså få möta dem känner ju många lag säkert som är högre rankade att ja, vad bra en okänd klubb från Sverige, de ska vi kunna vinna. Men, och så får man igång det här passningsspelet och även då matchvinnarna som man har fått igång i Larsson. Och Totte Nyman finns där också. Så att, jag håller med dig. Norrköping ska kunna ta några omgångar här. Bra speciellt när man kan fokusera på det. Ja. Liksom guldet fanns ju ändå förhoppningar om inför säsongen att man skulle utmana Malmö. Det känns långt borta. Nu får det bli fokus på Europa. Och sen, även i det långa perspektivet, även kunna ta andra eller tredje platsen. Mm. Jag frågar vad som händer med vissa spelarna här också. Larsson lär ju vara högvilt snart för många klubbar utomlands. Han lär ju dock tänka sig för den här gången innan han sticker. Ja. Precis hittat självförtroende av att de har karriär hittills är en spelare som behöver vara en ganska trygg miljö på det sättet för att hitta det. Det är ju dock på väg att bli ännu ett succé-case för Norrköping där de får igång en spelare vars karriär har stagnerat. Kanske också ett argument för att de ska försöka behålla Haksabanovic ett tag till även om det inte har funkat hittills, att de kan få igång honom också. Men i övrigt så, det är klart de tre spelarna annars här som man funderar på, det är ju Tern, Fransson och Dagerstål. Där Dagerstål börjar väl närma sig mognadsgrad där han själv kanske vill utlands för att testa nytt eller testa någonting annat, och han har varit ganska bra ganska länge och är landslagsman och sådär. Det finns en rimlig flyttvilja från honom. Fransson och Tern som redan har varit utomlands och egentligen försökt bara komma tillbaka hem för att gasa iväg. Mm. Men att förlora, jag tror inte de har råd att förlora alla de tre. Nej, men att någon av dem sticker känns ju så sannolikt. Det finns ju intresse för både Tern och Fransson, och det är inte bra att tappa båda. Nej, det går inte. Det då går menar inte. Man ju inte allvar, utan någon måste man försöka behålla, sen får man se vem det blir då. Det är väl inte omöjligt att Fransson som har varit kortare tid i klubben får vänta, medans Tern då, om han får något bra framför sig, kanske lämnar. Och med tanke på det, men pratar om Larsson också då, så att Binacco inte är han skadad då, eller vad händer med honom? Nej, det är väl den här upptidnings månadsfasen som Jensa är 12:e veckan med Binacco. Ja, precis. Måller på att frosta av, massa frysar där. Men sen i den här matchen också, alltså Isak Pettersson visar ju, vi kommer till det snart, vem som är vårens bästa målvakt, men han fortsätter göra många bra målvakter återigen. Jäklar vad bra han är. Alltså. Sägas, fast David tycker att han är. Ja, precis. Nej, men där måste det finnas intresse. Han är verkligen så pass spektakulär och bra. Han har en liten trög startad säsong, men sen har han ju varit briljant tycker jag. Så att han, för AFC har ju lägen i den här matchen att göra mål, men då är det faktiskt Pettersson som har 11 raka utan seger nu. Och det är ju, vi pratar om att man tycker Falken med Helsingborg har många bra insatser som inte får med sig, så ser jag inte riktigt det här. Alltså det såg jag inte den här matchen. Men jag menar, flera gånger man har sett AFC under våren där det räcker inte. De är inte tillräckligt bra helt enkelt. Nej, så är det. Elfsborg-Häcken 0-0 är inte så mycket att säga om. Däremot att det här är ju de två grinigaste lagen i allsvenskan. Jag tycker alltid, oavsett vilka matcher de här två lagen är inblandade i, så blir det grinigt. Och så möts de, då vet man ju, då kommer det clasha. Det var alltså 10 varningar i den här matchen. Henriksson drar på sig 2 av dem på 37 minuter. Åker ut. Och Jeremejeff tycker jag ska vara glad att han bara får gult kort. Det är faktiskt, det är ju en situation med Simon Strand, och det är inte Simon Strand då som faktiskt är den fula ankungen här, utan det är, alltså Jeremejeff lappar ju till honom, och att han inte får en utvisning här, det tycker jag är jättekonstigt. Men onödigt av Elfsborg att ta ett rött kort i den här matchen, för det är ett väldigt fint läge att slå Häcken. Ja, verkligen. Kuppvinnare, baksmälla, rotation. Den här matchen har ju Elfsborg alla möjligheter att vinna, men när du får ett rött kort i första halvlek, så är det ju, då blir det jobbigt att vinna den, så då får man nog nästan vara nöjd med ett kryss. Kan man konstatera. Men, Så är det. Ja. Ja, vi rullar vidare lite grann här. Djurgården tog ju en ny seger. 2-0 mot Sirius.
Och det är, sa vem det nu var som kommenterade den här matchen, det var ju bästa poängskörden efter 12 omgångar sedan 2005. Mm. Och det är två förluster. Vi pratade om det här förra veckan också. Det är två förluster, det är derbyna. Och det här var ju inte en särskilt bra match av Djurgården. Men man har Ring i bra form. Han får traska igenom och sen kontrollerar man. Och sen på en kontering så kommer Berkrot smälla dit en 2-0. En sån här kontrollerande match. Man är inte särskilt bra. Man tar den där poängen och åker tillbaka till Stockholm och så tar man lite semester. Då blir man ju topplag om man gör så. Mm. Och nu får ju... Nej, men det är ju ja, så nej, verkligen. Det var väldigt hoffmanskt sagt. Ja, men det är ganska enkelt. Det är det som leder nog till att Djurgården kommer slåss om Europaplatser i första hand. Då. Och sen får man ju betalt. Man raljerade mycket över att Djurgården bara var mittbacka. Börjar få betalt för det nu, va? Ja. Att man har värvat. Den där trion är ju... Jävla hänglås där bak. Är ju ruggig. Alltså, Sirius kommer till en målchans i den här matchen. Och då gör Bråtved en ganska bra räddning. Men jag tycker det är svårt att det är svårt att betygsätta Bråtveits apropå målvakt hans säsong, för han får ju knappt några skott. Nej, faktiskt. Och det är ju jobbigt ja. För att när det väl blir när Osa Katt så är det ju ja visst. Jag är kanske inte helt med ibland, men jag tycker med tanke på att hur Djurgårdens trupp ser ut och vi pratade om tidigare att det kan mycket väl vara så att de har sparat lite pengar till sommaren för att göra en inventering av vad de har och sådär här nu. Mm. Att det här är ju tillsammans med IFK Göteborg de stora utropstecknena under våren. Mm. Så att Djurgården, många hade tips som sagt, många tippade nog mig också att de skulle sluta ganska bra i tabellen, men jag trodde inte att det skulle börja så här bra. Jag tror att de skulle utvecklas mycket mer över tid. Och nu, det är klart att det har funnits spelmässiga svackor här under våren där de har haft svårt att hålla upp nivån genom 90 minuter framförallt, men även hela matcher hamnat lite fel. Det stora, tunga nyförvärvet förutom Boja Turay, Ajdarevic har egentligen inte bidragit så jättemycket. Och ändå har de 7 segrar på 12 matcher och ändå ligger de 2 i tabellen när det är uppehåll. Så att det är ju liksom med beröm godkänt till Kim och Tolle som har navigerat sig genom det här. Ja, och på bara ett halvår Och förbättrat massa spelare. Du har jättemånga spelare här som plötsligt ser mycket bättre ut under förra säsongen. Alltså det är ju kanske Karlström allra tydligast, men flera andra också som är, jag tycker det är ordentliga utvecklingskurvor på dem. Ja, så är det. Ja, det kommer nog hända en del. Boja Turay, jag fick ju väldigt mycket beröm med all rätt i början. Jag är ju faktiskt bara 5 mål på 12 matcher. Ja, och ser lite vilsen ut tycker jag. Han är inte klockren, så där finns det ju antingen förbättringspotential i honom eller att man värvar in en anfaller. Ja, det kommer bli spännande att följa Djurgårdens fönster. Ja, och Sirius då, de man har ju ett ganska småtrevligt spel. Liksom, känslan är så här, okej, nu jobbar de sig in här i andra halvlek. Nu är det läge att börja trycka ner Djurgården. Men det händer inte så mycket. Man kommer inte till så mycket farligheter och... Nej, Lundholm skapar ju lite oreda utan att det händer någonting ändå sista tredjedelen. Så att, och Filip Haglund, han är ju en bra targetspelare, men det händer ju inte så mycket spektakulärt heller sista tredjedelen. Någon måste göra något annorlunda för att det ska bli farligt mot Djurgården. Det är ingen som lyckas med. Men de har ju fortfarande, jag tycker fortfarande att de kommer ur den här perioden med 4 segrar. Ja. Är ju liksom, ja... Det ser bra ut med tanke på deras målsättning på något sätt. Sen absolut. Finns det ju massa saker att fixa till i spelet och sådär över tid. Men för en klubb med så lite pengar och nya tränare så igen så det går inte att säga att det inte är godkänt. Liksom, nej, den är helt klart. Och inte för att jag ska utnämna någon till mest positiva överraskning, men ändå Örebro som jag trodde skulle få det betydligt tuffare. Tar ju de här lite märkliga segrarna. Nu går man och slår Blåvitt, apropå positiva överraskningar, med 1-0. Och det var ju, tycker jag ändå ska sägas här, jag ska inte ta ifrån Örebro någonting, men det är ju ett lite märkligt mål där Rogic hamnar helt rent. Och då är det alltså Sebastian Olsson då som byts ut. In kommer Toko Nsose och det är han som är helt ur positioner. Mm. Det är nästan så här, det är taskigt att hänga honom, men det är nästan att han får ta på sig det här målet. Ja. Men väldigt starkt av Örebro. Kanske inte så konstigt heller att det kommer någon typ av reaktion på Blåvitt med den här succévåren som de har haft. Klart frustrerande och retlig, för det här är en sån här match som man sen kommer i höst kanske sitta och titta, bara om vi bara hade tagit den där segern mot Örebro så hade vi ju, och så vidare. Paketerar ihop sin vårsäsong med 2 riktigt dåliga matcher. AFC borta,
Norska 3-1. Och dåliga resultat i alla fall. Liksom. Ja. Jag tycker väl av det jag såg bara highlights från den här, men de verkar inte ha spelat jättedåligt laget här heller. Men... Nej. Men det är ju klart att det är ett resultat. Och nu är Nygren på plats i Belgien. Ja. Verkar ju bli av. Ja, om han gillar det. Mm. För Blåvitts del vill hon nog gärna att det blir av med tanke på hur mycket pengar de får betalt för honom. Men det måste väl finnas annat intresse också. Det kan väl inte bara vara belgiska klubbar? Jag tror att budet på 50 miljoner kronor kanske inte får vara. Nej, okej. Okay. Jag förstår. Något sånt. Ja, då vill man nog försöka lösa den här affär. Det blir svårt att peka på andra lyckade försäljningar dit, men man får väl... Just Genk, det var många som poängterade det. Jag har raljerat hårt om Belgien här i olika sammanhang senaste veckan. Jag är med på det spåret. Det är en jättekonstigt land att gå till, tanke på hur dåligt det går för alla. Och det finns massa problem med belgisk fotboll. Just Genk har ju haft ganska bra facit på att förvalta spelare och sälja vidare och sådär. Men med det sagt så är det ju en jäkligt tuff konkurrenssituation att komma till den klubben också. Alltså det har du, socialt kör ju en väldigt liten stad. Jag tror 40-50 000 där någonting. Ligger mellan Liège och Antwerpen någonting. Men... Vi såg dem ju i Europa League mot MFF i höstas. Det är ett riktigt bra fotbollslag, Genk, fortfarande. Så att han ska inte starta i Genk, vilket väl är en ganska sannolikt scenario här nu. Det låter ju inte toppen heller. Då, man vill gärna ha dem i spel, liksom. Ja. Det är bra. Verkligen. Men och sen blir det intressant att se vad som händer med Paka och Sebastian Olsson och Starfelt, som ju är hög, och Yusuf för den delen också. Men Starfelt och Paka och Olsson har ju intressenter runt sig också. Så är det. Hur mycket har de råd att förlora här? Ja, nej, det blir slänger upp nya 12-åringar. Ja. De har ett nytt U19-lag redo inför hösten. Och så hade vi Falkenberg Kalmar FF sluta 0-0, och där vet vi att El Kabir lämnar Kalmar. Gjorde inget större avtryck, men så är det med El Kabir. Då får man han är tillbaka till februari nästa år. Han dyker väl upp någonstans. Det är han och Besara. De växeldrar. Ja, precis. Och Ayrton, va? Ayrton. Kommer att knacka på dörren. Nu ska jag flytta in här. Ja, exakt. Får du dra tillbaka. Vårens elver. Vi har ju tagit ut varsin. Vi kan väl börja med Jespers. Vi är ju ganska lika. Där har du ju då Isak Pettersson i kassen. För er som lyssnar då, så kommer vi slänga upp elverna på vårt Twitterkonto så ni kan kolla. Men ja, du får ju kommentera själv då, Jesper. Ja, nej, men man får nästan prata om dem man inte fick plats med. Jag vill ju få in Jordan Larsson på något sätt, men svårt när det är Rosenberg och Elinossi som leder skytteligan och är så viktig i spelet övrigt. Ja, och Rosenberg, det är ju kommentarer överflödiga. Han är ju... Han är bäst. Han är bäst, så att han måste ju vara med. Och sen Sebastian Larsson kan ju också utmana om en plats på mittfältet, men det är svårt. Det känns ju mycket så efter den här helgen. Ja, verkligen. Han har spannat bra. Men definitivt. Jag tycker även att Erik Berg i Djurgården är suverän. Kalle Starfelt. Men jag vill också poängtera varför jag tar Karol Metz där. Det är ju att jag är ju väldigt förtjust i att ha en vänsterfotad mittback på just den positionen. Ja, men det är en fördel. Och han är så otrolig. Och det var även Robin Jansson i AIK. Det är så otroligt viktigt i uppspelsfasen att kunna använda sig av vänsterfoten med att skicka ut den till wingback eller slå upp den direkt på forward. Så det finns en fördel. Men det är väldigt många bra mittbackar i år. Isak Pettersson tycker jag, många bra målvakter också, men han gör några riktigt fantastiska insatser som gör att han verkligen sticker ut, tycker jag. Så att kan vi göra så, var ändå lite schyssta mot alla som lyssnar, så kan jag rabbla då din startelva så att det blir tydligt om ni inte orkar gå in på Twitter samtidigt. Så Isak Pettersson i mål, IFK Norrköping. Vi kör ju alla 3-5-2 då. Ja, det var ju också, jag skickade in ett 4-3-3-lag först. Då var Jordan Larsson med, men så var Fjell på mig. Samma här faktiskt. Samtidigt som han tvättar golfklubben. Ja, Jesper brukar ju liksom sitta med facit, så kommer Fjell in med lite konstiga svar och så vi får rätta till. Men nu fick vi ju rätta oss efter Fjell här och köra 3-5-2, vilket är korrekt. Isak Pettersson i mål, sen har du ju då Marcus Danielsson, Rasmus Bengtsson och Karol Metz i backlinjen. Sebastian Olsson, Anders Christiansen, Paka, Tankovic och Sören Rex då, och sen Rosenberg och Tarik Elyounoussi. Ska vi gå vidare till Noahs? Otroligt att Rex har vunnit uttalskampen om Sören Riks. Ja. Men så är det nu, vi är där. Vi lever i Rex-tider. Jag vet inte, men de säger ju så när matcherna går. Ser vi Noahs lag, jag kan ju rabbla det då. Abrahamsson i Häcken i mål. Sen har vi Marcus Stolsson, Rasmus Bengtsson och Erik Berg då i trebackslinjen. Och sen är det då Sebastian Olsson, Tarik Elyounoussi på mitten här då. Paka, Tankovic, Christiansen. Man kanske kan flytta på någon position där, kan vi dividera. Precis. Och sen Rosenberg och Jordan Larsson då på topp. Med den där trebackslinjen kan man ju faktiskt ha Tankovic där ute.
Ja, det var det behöver jag tänkte. Behöver inte blicka bakåt. Ja, det kanske var det som var tanken. Erik Berg skulle kunna vara själv i den här backen. Precis, han och Danielsson skulle kunna vara själva där bak. Nej, det var ju det som Jesper sa, väldigt svårt att välja, framförallt pussla ihop det här på något sätt. Men Christiansen är så lätt att ta för givet, alltså så här, man kan nästan glömma bort hur bra han är där, för att man väntar sig att han ska vara så bra. Men han är ju en av, tillsammans med Rosenberg, som är matchavgörande 5-5 oftast, i ena riktningen, Bengtsson i den andra. Så det kändes som att ska man liksom koka ner deras vårsäsong till tre spelare, så är det de tre som är mest betydande för MFF, känns som. Abrahamsson också sådär, att man måste påminna sig själv om att han faktiskt gör väldigt mycket bra matcher hela tiden. Och det är lätt att fascineras mycket av Isak Pettersson. Det är ju det lättaste topplaget att glömma bort. Häcken. Ja, det blir ju så. Oftast i alla fall. Men, nej, men jag tycker han och framförallt, ska man komma ihåg hela 12 matchers perioden här, så var han väldigt bra i början, Abrahamsson. Och har varit bra hela vägen. Så att han hamnar där. Danielsson och Berg har ju varit ett fundament för Djurgårdens insats. Berg skulle ju lika gärna kunna stoppas in på mittfältet. Han har spelat en hel del också. Mm. Danielsson har kanske varit hela seriens bästa mittback i hård konkurrens med Bengtsson. Nygren fick rubrikerna, men Pakas utveckling är ju fantastisk, precis som Sebastian Olssons. Och sen så de andra säger väl sig självt varför de är med. Mm. Då kan vi ta min elva då. Och ja, den är ju lite mer defensiv vikt på din vänsterkant än min. Lite grann. Jag har ju då alltså Dahlin i kassen. Och sen Danielsson, Bengtsson, Karol Metz i backlinjen. Och Sebastian Olsson, Sebastian Larsson, Paka Tankovic och sen Adam Andersson då i häcken. Och sen Rosenberg och Tarik Elionossi på topp. Adam Andersson har ju varit lite petad nu de senaste två matcherna. Spel startade ju dock cupfinalen senast. Men det är ju främst hans offensiva kvaliteter som Andreas Alm vill se. Sen har han ju lite brister i defensiven där Arkivo har fått komma in i vissa matcher. Men jag tycker att så här, han hade en väldigt stark period här under våren. Ja, väldigt stark i början. Och jag tycker också att visst, Sebastian Larsson har ju glänst nu här på slutet. Men jag tycker även när AIK var tröga så var det ju han och liksom Per Karlsson, Karol Metz som ändå visade upp en bra höjd. Jag tycker liksom Larsson håller inte bara liksom en jämn nivå, det är en väldigt hög nivå hela tiden. Jag tycker Sebastian Larsson och Christiansen visar ganska mycket på vad som krävs för att man som innermittfältare ska lyckas ut i Europa. Mm. Alltså Sebastian Larsson har ju ofta varit bespottad i landslaget, att man inte riktigt tycker att han... Han får inte spela på den här positionen alltid. Nej, men precis. Men det är också, han kanske varit fel position. Han var startat som högerytter i EM-premiären mot Irland. Och Lewicki var innermittfältare istället. Mm. Då fick han ju mycket skit för att han var inte den traditionella yttermittfältaren. Att han liksom inte... Det har inte varit tillräckligt snabb för programmet för länge. Nej, precis. Men det är ju centralt han ska vara. Men han har ändå liksom så här... Han har inte varit på högsta nivå ändå. Nej, alltså, långt ifrån. Och Christiansen har ju inte lyckats ut i Europa. Och de två, som man ser ju när de spelar, att det är en nivå till. Alltså, det är otrolig klass på dem. Ja, det fuskas ju inte med någonting. Nej, det verkligen liksom, inte. Det är det man ser på dem. Och det är otrolig kvalitet i allt, inställning i allt de gör. Mm. Men Sebastian Larsson, visst var han borta när AIK föll borta mot IFK Göteborg på 3-0? Ja. Det känns som att det finns ett mönster där. Och det tycker jag är lite samma med Danielsson. När han var borta på grund av hjärnskakning så såg man det också. Havererade Djurgården. Verkligen. Mot AIK så var ju både Berg och Danielsson borta, och det är väl en av de absolut... Ingen av oss har Per Karlsson i elva. Jag hade honom först. Ja. Men så tog jag in Berg. Det är lite hugget som stuckit. Det är ju svårt. Alltså det är jättesvårt att ta ut mittbacken. Landslagsmannen Per Karlsson. Ja. Och en annan som har... Nu man nämner alla spelare i hela allsvenskan. Ja. Men jag menar, Lewicki har gjort det väldigt bra. Ja, och Björkman i AFC. Ja. Ja. Nej. Nalic. Ska vi ta Davids elva då? Där den ser ju ganska... Och där ska väl Andersson vara ute till på kanten då. Men vi kan ju vi är lite tråkigt lika här. Ja, men där får de ju gå in på Twitter då, och då kan det verkligen storma. Vilka har vi missat? Ja, precis. Vi borde ju haft en Christian Borell här nu som tar, du vet. Han har Selimani från Varberg på topp. Fast i allsvenskan. Ja, exakt. Han tar ut en superettan elva istället. Men för er som lyssnar då, så är det alltså Dahlin i kassen, Danielsson, Bengtsson, Berg i backlinjen, Olsson, Elionossi, Lagerbyr, Christiansen och Adam Andersson. Och sen är det Rosenberg och Jordan Larsson på topp där. Så att... jag vet inte. Det är väl...
Finns det någon här som man, om ni hade fått liksom trycka in ett till namn? Som vi inte har nämnt ännu. Vi glömmer säkert någon. Hallenius var jättebra en period. Ja. Fan, men han har inte varit på Rosenberg Larsson-nivå. Jonathan Ring avslutar ju säsongen på ett väldigt fint sätt. Men vad har faktiskt varit, det är lätt att man glömmer bort det i början. Inte ens given, men också var ganska svag. Ja. Erik Larsson har spelat upp sig mycket i MFF, tycker jag. Ja. Trausson har varit avgörande i Malmö. Tror man skulle kunna skicka in hela Malmö FF här nästan. Ja. Alltså, för just, det är ju just det. De individuella insatserna är så jäkla bra i Malmö hela tiden. Så att, du skulle ju kunna då, men då blir det ju liv i luckan. Men, det finns många bra spelare i Trausson. Men det finns ju ganska många, vi har varit inne på det tidigare, det finns ganska många topp, så kallade toppspelare som man väntas lite mer av. Iran Dust, en sån. Antonsson, Astrid Ajdarevic. Goitom, som jag tycker är bra, men kanske lite fler mål. Mm. Kasaniklic, Haksabanovic. Det finns ju... Basi. Verkligen. Det finns ju en del spelare som man kan kräma ur mer. Kasaniklic vår lämnar väldigt mycket att önska, måste man säga. De där 9 månaderna går. Ja, har gått så. I oktober, nu gäller det att prestera. Då är det... Blir han halshuggen. Då går han till Norrköping. Vill guldskon. Precis. Vi hade ju också en cupfinal som Häcken vann med 3-0 i torsdags. Då, där det blir man glad. Lite oväntade målskyttar. Liksom Falsetas, Torvi och Viktor Lundberg. Ja. Där det mest uppmärksamma var ju Falsetas målfirande. Ja, verkligen. Nej, men, skadade sig. Bra att Häcken vinner den matchen. Får de att få spela... De är värda en titel på något sätt, tycker jag. De har ju verkligen gjort ett bra cupspel. Och det lite, var inget snack nu blir det lite långt gap här. Nej, det var inget snack. Nej, men det var ju bästa cuplaget rakt igenom. Ja, de har varit bäst i cupen. De har varit bäst i cupen, så de skulle få vinna den här. Nu får de representera Sverige i Europa. Bra för svensk fotboll. Bra för svensk fotboll. Så att det var kul för dem. Men Häcken, precis som Norrköping, har ju tillräckligt bra och bred trupp för att ta sig framåt i Europa också. Ja, det exakt. Går inte att åka ut mot något litauiskt brödgäng. Också viktigt för Häcken som förvisso har bra ekonomi, men en del spelare som kanske, vad vet jag, är sugna på att dra på sig, börja tänka lite extra nu, väntar ju ett Europaspel. Jag tror att det håller tillbaka en del spelare som de kanske riskerar att bli av med. Jag vet inte, Paulinho kanske. Jeremejeff hade vi bud på sig inför säsongen. Jeremejeff och så vidare. Iran Dustlev har ju inte direkt stärkt sina aktier. Alltså. Han var så jäkla fin i premiären. Ja, kom in där, och sen otroligt bara, inhopp. Puff. Men det är klart, han har haft lite skadeproblem och sådär, så att det kanske man kan förstå. Han får väl också gå till Norrköping helt enkelt. Så det blir någon fart på saken. Ja, precis. De vill konsulta Häcken med kontroversiellt upplägg. Ja. Det skulle rasas där ute. Ja, verkligen. Hörrni, nu är det ju som sagt lite uppehåll. Jag tror att vi kommer rulla på med 352. Kanske få hit lite gäster och sen. Ni får gärna komma med förslag. Det är lite lurigt sen. Nu går ju många spelare på semester och så. Då kan det bli lite svårt att rycka det. Men vi ska göra så gott vi kan. Få hit lite intressanta gäster under sommaren. Så håll utkik. Det väntar ju lite intressanta matcher. Dels så drar ju fotbolls-VM igång på fredag. Sverige spelar sin första match mot Chile på tisdag. Sen väntar då Thailand och USA. Jag var inne och kollade lite så här för att få lite grepp om vilka som är favoriter. USA är ju en av favoriterna. Oddsen på att Thailand ska vinna är 1500 gånger pengarna. Oj. Så det är lite högt och lågt i den här gruppen. Men Sverige ska ju absolut ska ju gå vidare där, tycker jag. Och sen väntar ju då för herrarna Malta på fredag. Sverige är ju 2 poäng bakom Spanien som man ju möter sen då på måndag. Är det? Spännande att se. Jag var ute på Kakten och såg träningen häromdagen när de samlades. Vilka blir det? Ja, men det är ju ett landslag med utrustade med andra egenskaper nu. Alltså. Andra halvlek mot Norge är ju en sorts, tycker jag i alla fall, en övergångsfas till någonting. Därför att det har gått fort. Det är ju inte så att, jag pratade med Jan Andersson nyligen om det, att de har inte tittat lika mycket på någon spelare som Robin Quaison de senaste åren. Han har varit nere och scoutat överlägset flest gånger för att de har väntat på, de vill se någonting sådär. Och nu tycker de att han var klar till våren då. Och då fick utväxling direkt. Och det finns ju knappt några argument kvar för att inte starta Isak. Alltså det är ju, han har ju varit för vass och för bra när han hoppade in också. Så att det skulle inte förvåna mig om vi ser, och så har du Kristoffer Olsson som uppenbarligen etablerade sig i senaste samlingen. Och där har du plötsligt då en offensiv med Forsberg, Claesson, Olsson, Quaison, Isak. Det är någonting helt annat. Du kan göra uppspelen på ett helt annat sätt. Och de pratar även om att de skapade i snitt 11,5 målchans från öppet spel i båda matcherna. Alltså de slår ut alla målchanser de skapade mot Rumänien och Norge senast från öppet spel. Så har de inte varit tidigare. Alltså det är ordentliga
siffror, vad de benämnde som goal zone och sådär. Så att det ska faktiskt bli kul att se de här två landskamperna och se hur Sverige tar sig an dem. Jag tror att Spanien borta kommer vara mer retreat än mot Malta. Den är ju lite läskig med tanke på avbräcken i backlinjen. I försvaret. Ja, och det är väl det som är synd här, att du har inte Jan Anderssons 1.0-landslag att bygga vidare på, för att både Granqvist och Lindelöf är out, verkar det som. Så att det är ju lite otur i sammanhanget. Men, det blir en audition för de andra mittbackarna, vem som ska spela bredvid Lindelöf framöver. Ja. Med tanke på att Granen tror jag vi får svårt att se så mycket i landslaget framöver. Då. Där Pontus Jansson såklart är i pole position. Ja, det känns så. Så att han behöver göra en bra landskamp med förmodligen Helande, va? Ja, och det är inte omöjligt att Pontus Jansson är kapten heller, tror jag. Nej. Har varit det. Som också har haft skadeproblem, missade ju playoff-matchen där till PL. Men sen, det är ju ett jäkla intressant rykte att Marcus Berg ska tillbaka till den europeiska hetluften igen, Olympiakos, om det stämmer. Och jag tycker ändå, många häcklar Marcus Berg, men jag tycker man ändå får ett gediget och bra arbete från honom, så han har ju inte gett upp kampen mot Isak och Quaison. Nej, det är nog det här. Det är nog det att även om Isak ser extremt spännande ut så ledningen pratar ju väldigt mycket om pålitlighet i spelare. Ja. De vet ju exakt vad de får om Berg. Och Berg mot Norge var lysande. Ja. Alltså, fast han inte var... Han var inte liksom frejdig på något sätt. Men jäklar var en uppspelspunkt och avlastning. Jag tycker han gör skitmycket bra. Han ska man absolut inte räkna bort här. Men det blir ju svårt att hålla Isak med den potentialen och där han redan är nu borta från elvan. Ja. Malta så kan jag verkligen se mig framför att han får chansen nu när Quaison har varit lite småskadad. Men sen kanske vi får se Quaison och Berg från start mot Spanien. Härligt hörni. Vi rullar vidare med 3-5-2. Fortsätt gärna höra av er till oss. Så hörs vi där ute helt enkelt. Ciao!